Eu vou ali, ó. Sì, tunnel. Tunnel, tio. Pull the plug, kid. Sì, sono ricchiando adesso. Bear Bug Games? Ok. Stusa. Finns ju massor med items här. Kan den här slåss eller? Om man slår den i ansiktet. Ja, oh, den kan ju slåss då. Akta man! Okej. Okay. Ja, oh, vad ska jag göra i level 39? Nä. You're gay. Va? Nej, här är det lava. Fuck you! Stanna. Fan, du är så jävla ond. Det är du rädd med. Du bara... Ända in i stjärnan alltså. Vad är det där? Jag har en biten så det betyder. Nej, mamma kanske. Nej, det är där man tänker. Men han säger bara... Stanna! Fast mer så här... Backa! Faktiskt. Backa! Som bara... Men blir inte fett awkward när det kommer 60 när det är där. Va? Nej, det är inget sånt. Nej, det kommer snart. Nej. Massa rapes in med Titan. Va? Titans har inga könsorgan. Men du tar väl piss? No. Måste bli creative. Hänger du med då? Nej, jag var kick. Vart är du? Jag vet inte. Ja, där är du. Hej bror! Oh! Ja. Fan ska vi? Det är mycket mask. Många tunnlar faktiskt. Ja, men nu måste ju. Här kanske. Nej. Här. Jo, här. Made it out of the hood. Wow! Hur känns det att vara weak då? Vi borde ha... När vi har kört det här areat med dig, då kommer du få the best weapon in the game. Bättre än mitt. Va? Kom då! Äckliga... Äckel. Ja, de dras till mig, jag tror det jag luktar god. Och här är ju han, filthy man! Ey, vad gör du? Vad heter det, du vet det där? Men det är ju Max, han vill sälja ett elixir! Nej. Kommer du ihåg det? Max är ju elixir istället för... Estus. Kom man. Han tar ju sådana här glasbackar men inte... Han blir ju... Ja. Oh.
Ser du den där? Men den där? Ja. Ser du inte? Han... Är det han du är där? Är det Pavro eller vad? Patches. Men inte ens Nelly det. Nej. Låt den börja på bytet. Han säger att vi ska gå in här. Vad sa han nu då? Han bara... Åh, han springer iväg nu! Han sa att the treasure is all yours if you survive, that is. Hur fan ska man inte survive det här? Jag vet inte. Man kan ju för fan hoppa ner på sidan. Du kommer ju ramla nu. Typ så här. Ja, man kan inte bara gå in längre i tunneln. Kunde man? Ja. Jag bara gick in dit. Han sprang upp hit i alla fall. Ja, det började gå. Wow! Här står han, aset. You're no joke, are you? Worry not. The treasure is all yours. Tough luck with the bear bugs, but you certainly showed them, didn't you? Here it is. Kept it safe for you. Go on. Take it. Take it. Flame resistant ring. De var filthy. Okej. Tror du det är dags att komma hem och komma? Let's see. Så. Tror vi ska ner här alltså. Man. Ja. Du dör. Då kommer det stå 6-4. Det är du som dör. Vi kommer dö 5 gånger till. Nej. Nu gick ju fel. Nu. Hit ska vi. Hit. Like a fucking genius. It's like a genius. I'm all shut down. Oj, var det all drama? Tack min sista kanelbulle! Eller så den är ju så jävla sen. Oh fuck shit! Han har så mycket emotions ja. Oh fuck shit! Har du tagit min sista kanelbulle? Och här, en kanelbulle ren av guld. Oh, jag tror att du kommer igenom här. Boom, chikala, chikala, boom, chikala, chikala. Vi måste kolla på den sen innan vi slutar. Fuck, save! Oh! Just det, var inte Pappalma i den videon? Det var va? Ja. Och se de här giggade småpojkarna. Ja, man måste göra som Padman säger.
Det är liksom själva grejen. Varför du? Varför du dig snart? Lizard! Ta den som är närmst dig. Ja, jag släckte en lizard jävligt. Vart fan är vi nu? Är vi seriös här? Vad fan är ju här? I början. Men du var. Åh jävlar, många de är här nere. Ja, de kommer visst tillbaka till det här bara för att vara nice. Och du tog bara en. Ja, men jag gick lite god. Grabbarna här vid min sida. Lelele. Jaha då. Så det är typ en shortcut till... Lelele, fan, kallt nog. Du vet att bossen är jävligt svår också. Men jag tog den på första försöket, tror jag. Och det är så här, det svåraste bossen typ i hela det spelet. Säger de. Jag kommer dö av en liten boss. Ja, men det är ordentligt smau för det här. Eller smuff. Smau. Smug. Smig. Vi tycker det var roligt alltså. Vi bara... Det är jävla bra. Ja, du visade ju det till mig innan jag visste vad Dark Souls var typ. Och du bara, är det kul för att ni inte vet vad han heter? Ändå du bara, aaaah! Ja. Helt rätt. Helt rätt. Åh jävlar, jag smäkar hans lukade bort. Va? Akta på dig. Och han bara rullar. Jävlar, han hoppar. Wow! Kom och spränga hans. Oh shit! Dragonstone shard. Det är för att jag har dragon weapons. De ska vara väldigt bra. Ska vi inte gå för det? Ska vi? Det kanske vi ska. Tror jag. Jag vet ingenting längre. Så. Great axe! Jaha. Allt! Oh. Jävlar, men det är lite ljud. Han hade ju hoppats. Jag hatar inte min bror, för jag är vacker, bror. Han hatar inte mig, jag är vacker, bror. Ja, det är svårt att vara på topp. Det är svårt att leva, annars kan du kvitta. Ah, fy fan. Jag har väl berättat om... Jag har väl berättat när jag och Emma gick förbi campingen på... Typ, det var såhär sommartime, så vi gick förbi såhär campingen vid typ Sandviken och sådär. Och det var såhär värsta gubb- och tantfest. Där det var såhär typ dansband och spelade live. Och så var det typ bara sådana där låtar. Och så här, vi är på gång, woo, vi är där. Och så såg han bara en massa Kentas med sina jävla fruar. Så stod hon bara, stod och shakade hjärnet. Fy fan, det var så jävla kul. Bara, vi är på gång, woo, vi är. Och så var det så gubben som bara, ja. Okej, fuck alltså. Vi läser det. Vi är på gång. Nej, för jag tror att vi ska ner hit. Faktiskt. Det var ju här vi kom ifrån, men jag tror vi ska ner hit.
jävla gött att leva. När ska han det kveta? Vad stod det här då? Trap! Inget är det. Nej. Men vad ska bo? Gå då! Du först, du gick ner. Gå då! Gå! Tack för att jag gav det. Yeah! Det var ju för fan ingenting här. Ah, nej. Okej, Ja, vi såg ju, har jag berättat om det här? Vi såg ju på en sån här feministfilm, typ så här. Som Netflix har gjort, som skulle tydligen vara väldigt bra. Vi decided to ge det, det var inte bra, man. Alltså det var inte bra, alltså det var så jävla vidigt. Alltså hon var så himla olikeable. Hon gjorde bara massa dumma fel hela tiden. Och hon hade inga skäl typ egentligen för att vara feminist. Alltså så här på det alltså så här. Och så typ var det typ hennes morsa hade en ny kille, de var på middag. Och så hade hon sin pojke och hon var helt så jävla fucking psycho. Och var asutrolig mot honom bara såhär, jag vill inte ha en ny pappa, du vet sådär. Ja. Asgross, hon var, alltså, han var hur snäll som helst. Fråga om allting. Och hon var bara så här asirriterande och jobbig. Och till slut när hon drog från middagsbordet så sa hon bara fuck the patriarchy. Och jag bara nej. Aj, min själ. Alltså, jag fick så ojmaget. Men det ska vara gatt och leva. Dragon long sword. Oh boy. Vilket vackert way det är. Vad fan? Mina stora kläder. Kom nu. Hänger du med eller? Alltså fuck de här maskerna. Ja, jag är här. Fuck, alltså det var ju några andra tunnlar också. Jag hoppas inte några hemma, de tror fan att jag blir sepstöt. Snart sjunger vi väl Arvingarna också. Nej! Louise, vi mer än bara vänner. Men de var ju med i Mello precis, vad var de sjöng då? Den var ju bra. Vi ska aldrig gå hem. Wow, shit! För kvällen är ung. Man bara, fast det är fan inte ny längre. Okej, jo, vi ska nog hit. Kom igen! Son of bitch wanna live forever! Ta dem då! Hit in alltså. Vi har gått i cirklar hela tiden med här är vi fan alltså. Någon snubbe bara, I want to go home. Vänta, jag måste se om jag kan få från min grass. Jag måste vänta, nu kommer någon. Ja. Jag måste tagga ner. Tagga till. Ja, just han bara, jag vet hur man lever upp en publik. Tagga till. Alex de Rosso, jag vill gilla dig för att du såhär var bäst i Sverige på Pokémon, men alltså... Come on. Nej, åh! Och Nina, oh, ja. Alltså, det är alltid respekt för Nina vi har. Vill ha en. Fucking Rosso! Come hit! A bow. Jag hatar den där Emma Hellström eller vad hon hette också. Hon är så jävla kul. Spännande! Åh, syfte! Jag hatar att alla typ gör det som en meme. Jo, så. Jaha, hon... live. Va? När vi var i Stockholm med klassen så såg jag henne komma gå så fucking kort, man. Det var asfört. Man tror ju att de ska vara stora bara för att de har varit med på TV eller någonting. Ja, men folk ser ju längre ut på TV. Alltså, eller ja, så får man för sig att de här måste vara aslånga. Killarna så ser långa ut och tjejerna är ju nästan lika långa.
Så alla är bara superlånga. Okej då, fuck. Du lät ju som Bettina. Alla är bara superlånga. Alla är bara så superlånga. Vem ska få immunitet? Ja, jag vill ha immunitet. Ja. Hej, det var ganska bra imitationer. Alltså, vad ska du få in det här också? Alltså, det är ett sånt ljud såhär. Det är därför du inte går ut där och gör det såhär. Man kan inte andas tillräckligt mycket. Men du vet, jag letar efter någonting. Här. Är du med mig? Oh boy. Alltså, det finns inget mer jag tänkte än oh boy, du vet, det här type of moment. Alltså, förlåt, jag vill inte vara elak. Så. Du vet, Bob and my boy. Men när vi höll på med det här Pokémon Go-andet så du vet, och du vet, typ Nelly var med hennes familj och Fabian på stranden, eller vad fan det var. Och det fanns inget mer som sa, typ när de spelade volleyboll, man fick sina satt i den där bronsstolen med fucking fettkepsen på, och man såg lite mage också så här. Tröjan och andra hade såhär, du vet, åkt upp lite. Då tänkte jag, oh my, take it out. Make it later. Ja, men vad fan, jag var lite säker på att det skulle finnas någonting bra här, men nej, tydligen inte. Är du redo då? Ja, jag är redo. Är du ens fucking redo? Är det fan som är? Nu kommer det gå hårda puckar. Det är bra att du kan quickrolla för den här fighten, så mycket kan jag säga. Ja, det var ju det jag tänkte på. Oh. Mm. Och det är ju det här intro till MVP-en. Han bara, ja! Oh, he break out of cage and he gets it! And then he gets it! Oh, it's like Donkey Kong! Fuck, alltså, bror! Damn, what's up, man? CK, man! Oh! Oh, Flame Lurker! Han bara flammar på. Flame on! Jävligt bra musik. What happened? I'm going to go. Aha, okej då. Få mina fucking pengar. För allt. Dör, mannen. Jag hade gjort all damage. Du? Du såg inte lite damage du gjorde, eller? Okay. Det är jag som var super effektiv. Look at a real hero. Yeah.
Håll käften med jag, Darth Vader! Big hitter! Nej! I will come. Got him. Vad säger du? Jag var i en dramatic battle och jag tog han. Fan, inga Det här ska typ vara den svåraste bossen nästan i det här spelet för de flesta. Och jag vet att jag tog honom på typ första försöket och jag hade en bra strategy när jag körde det första gången. Fan, det är ju en flame, guys. Jag hade... Ja. Fan, vidrigt. Nej. Så jag hade flame shield. Jag spottade en flame, guys. Så kan man blocka allting. Mm. Och sen hade jag magic infusion på mitt, min claymore. Så jag spottade en weak on magic. Mm. Då var det jätterätt. Då var det bara... Blocka allting, och swipa och sen bara spamma heal. För då kommer jag 99 av allt gräs. Och jag tror jag hade ganska mycket av något bra gräs. Ooh. Ja, det var jättelätt. Och vem var som dog då? Och vem? 6-4? För att du gick och bara, jag måste heala. Nej. Så jag skulle get smoke. Och så bara liksom gilla en tonk-tong. Oh shit. Men därför det kommer en boss direkt efter honom också. Okej, jag måste... Jag ska veta det dra typ nu. Ja, jag orkar inte spela mer boll. Ja, det är bra. Men vi måste kolla på några videos innan vi drar. Sure. Jag måste skicka en Darth Vader en extremely horny. Det är så perfekt humor. Okej, okay. Där är den nu. Du pinnar upp honom. Vad ska du pinna då? Ska man bara grabba? Nej. Okej, okay, jag är ready. Jag börjar kolla. Ja, oh, yes. 3, 2, 1. Be careful not to choke on your ass. Jag lägger mig inte riktigt. Om nej, det här är så jävla bra. Come with me. Wow, vad är det? I will come. I can't believe it. But you've come. Yes, I have come. I don't know what I said. I can't believe it. But you have come. Yes. Come. I didn't think Jesus come. Oh, jävlar, den var ju barnförbjuden där, Darth Vader. Vad fan heter den där? Vad heter den igen? I mean, I knew you would come, but you've come. I have. Come. Come. I have. Vad är han heter? You've come. I knew you would come, but you've come. I have. Kom! Okej.